skärgård. Skärgård. Med Pierre. Dovhjortar. Ja. Med Daniel. Det är inte varje dag man får jaga med dig. Nej. Hur mår du? Jag mår bra. Ja. Och är du taggad? Som fan. Ja. Det ska ju finnas mycket dov här, säger de. Ja. Och jag är med dig, så det är god jaktlycka. Det är alltid när man är med dig. och vi har fått fina pass också. Det får vi. Ja. Får vi alltid. Ja, det var snällt. Men de håller på liksom fipplar ihop allting. Jag tror att vi ska bege oss bort. Verkligen. Men alltså, magisk dag. Okej, då är vi på plats. Första såten. De släpper hundarna om 5-8 minuter. Jag gör mig redo. Och det är en helt makalöst fin dag här i skärgården. Jag har ett bra pass. Stor öppen äng däråt. Samma sak däråt. Och så står vi här på det liksom trånga stället. Det brukar ju vara där viltet vill gå över. Så att, nu har taxen fått upptag. Jag hörde lite avlägset där. Stå still. Det kom 10 dov i ett egentligen ganska bra läge. Trippandes på 70 meter. Och jag borde verkligen kunna tagit det. Men spetsen sprang hela tiden bakom en hind. Och kalvarna sprang omlott. Så det som liksom borde ha varit ett bra läge var liksom inte ens ett läge. Störigt. Kan han komma hit? Det kom ett antal dovor ut över ängarna och min passgranne lyckades skjuta till blev faktiskt. Så det var riktigt kul. Sen kom innan och kalvarna gick upp där och ni sa att de ställde sig där, men jag hade ingen kul fång, så det var ingen bra idé. Yes. Patroner. Första såten är bruten och men det har smält lite här runt omkring oss och passgrannen har ju skjutit i brev bland annat, så att det är nog fin första såt. All right, vildsvins chorizo i magen.
fantastiskt gott. Ja, och det har cirkulerat en hel del då vid första såten. Men det är nu det händer. Ja, vi hade lite oturliga placeringar. Ja. Då hjortarna gick åt andra håll, men det är då vi gjort det överallt. Ja. Så det har ju varit drev hela tiden. Så nu, så 2. På plats för såt nummer 2. Om vi ska kunna skjuta någonting först måste bryta av den här grenen. Det är liksom, den är minst sagt in the center of attention. Nu så. Nu börjar det ordna upp sig. Jävla trevligt pass alltså. Kul fång. Överallt. Bara rakt ner i blöt backe. Nu är bara på med solkräm och badbyxor så är man redo. De släpper hundarna nu. Det är 2 olika hundar som kör 2 olika drevar. Full fart. Full fart. Men inget välskydd på oss. Nu är det verkligen på väg åt Dannes och deras håll. Ja, när vi filmar så här då brukar om det finns möjlighet välja lite öppnare pass. För att det ska vara möjligt att filma helt enkelt. Men om jag jagar privat och bara står själv i skogen då gillar jag att stå lite trängre. Man får oftast mer vilt på sig då helt enkelt och just nu ångrar jag ändå att vi inte står lite trängre för att liksom bukta där inne och det liksom finns säkert mycket fina pass här inne. Det hade nog varit ett klokare val. Ja, då har drevet faktiskt stuckit rakt till våra gamla pass. Så vi sitter rätt offside där. Men stäng inte av för det. När som helst ska det komma något. En stänkskovel kommer att smyga ut. En smygarstänkskovel, det är inte fel. Det är de bästa. Ja ni. De kommer att brytas åt en vilken sekund som helst. Och då kommer jag att göra patron ur. Och så kommer jag kila ner till båten. Men ja, vi får summera den här dagen som att vara lite stolpe ut. Andra såten helt lugnt. Men första såten hade vi en hel del dårgjort. Men ja. Det är inte alltid man får någonting med sig hem. Så är det bara. Nya tag nästa vecka. Vilket vi kan klippa till nu. När jag var liten så jagade vi rådjur, hare och räv med drevers och taxar varje helg. Det var allmogejakt när den är som bäst. Men så för 10-15 år sedan så ändrades allt. Dov och vildsvin spred sig snabbt i södra Sverige och man ställde om jakten helt. Sen dess har jag hunnit med alldeles för få rådjursjakter med drivande hund. Men så idag är det dags. Idag kör vi. Och ja, jag har verkligen längtat. Ja, bästa stunden på dagen. Alla förväntningar ligger i luften. Hundarna släpps om 5 minuter och vi har fått ett riktigt bra pass uppe på det berget. Så jag ska ta mig dit innan hundarna släpps och sen ska jag bara njuta.
för dagen är rådjur jägarmässigt, vildsvin jägarmässigt, dovhjort jägarmässigt. Kron är det bara en kalv kvar på licensen. Och sen så räv. Ja, det är väl det. Så det mesta är lagligt. Men det som är extra härligt är att vi har ett par drivande rådjurshundar. Alltså taxar och så. Och det är ju sjukt mysigt. Så jag hoppas på ett fint rådjursdrev här. Jag vinkar till en passgranne. För ni undrar varför jag vinkar. Nu släpper de hundarna. Där, är de här. Vad fan. Ja, lite otur. Precis när jag får läget och ska skjuta ett av rådjuren så säger min kameraman: skjut inte, de är bakom ett träd. Så då skjuter jag inte. Och sen glider läget ur händerna. Men vilket drev. Så jäkla fint alltså. Ja, nu small det på grannpasset här. Så att förhoppningsvis så blev det ett avslut och nu hör jag på radion att det ligger. Kul. Då sköt min passgranne däråt ett rådjur. Och sedan tidigare har ju min passgranne däråt skjutit ett rådjur. Jag står här i mitten på bästa passet. Jag har inte skjutit några rådjur. Ja, där är första såten slut och bruten och vi gör patron ur. Och just det, jag antar att några uppmärksamma tittare som brukar titta på programmet ser att jag har en ny musköt. 308 blaser, inbyggd ljuddämpare och ett Steiner Ranger 1-6 drevsikte. Supertrevlig drevbössa faktiskt. Och ja, om någon undrar så ångrade jag hela dagen att jag inte tog hagelbössan istället. Det hade faktiskt varit mycket trevligare. Jakten idag äger rum ett par mil från Eskilstuna med ett ruskigt trevligt jaktlag som jagar på drygt 700 hektar och marken är verkligen knökfull med rådjur. Så idag är det en viktig dag för att kunna beskatta stammen. Kålbulle. Favoritlunchen. Vi har en jämtlänning med som är proffs på det här. Och det är en ynnest. Snart såt 2. Såt nummer 2. Och vi ska upp där 250 meter däråt upp på ett hygge. Och det ser ut som ett skitfint pass. Då är vi på plats och det är ett stort hygge som ni ser. Så därför har jag tagit med mig skjutstödet för att kunna vara lite mer trygg på längre håll. Dessutom blåser det otroligt mycket så att
Det som händer är att jag är inte orolig för kulbanan på kulan. Den påverkas inte så långt, ska vi inte hålla på och skjuta på. Men däremot, så jag står här som ett vindfång. Så det är som att jag svajar i vinden och gör bössan ostadig helt enkelt. Så att det gäller att hålla i lite extra. När de kommer, inte om dem. Det är så sjukt härligt med solen. Jag har ju inskrivet i mitt kontrakt med jakt att jag bara ska få solpass. Och det är fan den bästa klausul jag har haft. Alltså det är så otroligt värt. Stå still. Det där var en så himla härlig situation. Upptag, några bukter, drev djuret rakt till pass på mindre än 10 meter. Jag antar att ni såg det fint i kameran. Och ja, det hade såklart varit ett enkelt skott. Men jag har ingen kulfång där riktigt. Alltså, det är stenigt som tusan. Och det kändes bara obehagligt att skjuta åt det hållet. Så att rådjuret får springa vidare. Tyvärr tror jag att det fick syn på oss. Så det är tveksamt att det kommer tillbaka just hit igen. Där. Är du med? De kommer här. Bak. Har ni sett något finare? Har ni sett något finare? Den här reven är underbar. 3:e gången. Och hon driver rådjur på en och samma dag till mitt pass. Och nu lyckades vi äntligen kunna avsluta med ett perfekt skott på ett rådjurskid. Så att vilken grej alltså. Om vi tar och tittar på skottsekvensen igen så kanske några av er undrar varför jag skjuter kidet medan det fortfarande springer. Eftersom att det ser ut som att det är på väg att stanna. Det är helt enkelt för att jag bedömer att det är stor sannolikhet att kidet kommer ställa sig bakom geten så att jag inte kommer kunna få läge. Det är ganska vanligt att kid väljer att ställa sig bredvid geten i den här typen av situationer. Därför tar jag kidet precis innan och det blev ju bra helt enkelt. Ja, vilken avslutning det blev på den här dagen. Och vilken avslutning för dig, Myran. Va? 4 rådjur i den här såten för dig. 4 rådjur för Myran. På en såt och ett rådjur i förra såten. Nej, jag är verkligen tacksam för den här dagen. Det här är liksom en avslappnad, härlig jakt som ligger mig varmt om hjärtat. Och med sån här duktig, lovande unghund så det blir inte bättre. Så ja, hoppas ni också tyckte det var kul att vara med och vi ses väl igen nästa vecka. Vad duktig du var! Va? Du är så duktig!